Nu ska vi titta på hur man hittar mönster i en talföljd. Och då ska vi titta på två olika exempel. Här har jag förberett med de här talen. 4, 6 och 8. Och nu ska man lista ut då hur fortsätter det här. Vilka är de här tre talen som det fortsätter med? Och då är en smart grej att titta så här. Vad är det emellan varje tal? Och om vi tittar då mellan 4 och 6. Om vi går från 4 till 6 så har vi lagt på 2. Från 6 till 8 har vi också lagt på 2. Och då är det rimligt att tänka sig att det borde fortsätta på samma sätt. Alltså plus 2 där också. Plus 2. Och plus 2. Och det skulle då innebära att talen som kom sen var 10, 12 och 14. I nästa uppgift så gör vi på samma sätt. Att vi tittar hur mycket skiljer det mellan varje tal i talföljden. Plus 1 mellan 3 och 4. Mellan 4 och 6. Plus 2 mellan 6 och 9. Plus 3 mellan 9 och 13. Där har vi plus 4. Så här verkar talföljden vara så att det ökar med en för varje. Alltså skillnaden ökar med 1 för varje nytt tal. Och då borde det ju bli plus 5 här va? Alltså 18. Och då borde det bli plus 6 på nästa. Alltså 24 eftersom 18 plus 6 är 24. Och i sista steget här plus 7. 24 plus 7, 31.